Ja, god eftermiddag. Det här, jag begärde att jag skulle berätta om mig själv. Hyvää iltapäivää. Aja pyysi, että kerron jotakin itsestäni. Jag tänkte prata på svenska, min presentation, ett vårspråki. Det här ganska många av er så känner jag igen, för jag har jobbat med utveckling och forskning här hemskt länge, sen tidigare. Jag kommer från Karleby och bor i Karleby, och jag ska fungera som förändringsagent i Österbotten på heltid från och med nästa år. Så jag har också en bostad här i Vasa. Jag tänker inte pendla ända från Karleby. Jag har jobbat de här cirka fem senaste åren. Jag jobbar som social- och hälsovårdsdirektör i Jakobstadsområdet. Och det här, på så sätt så känner jag ganska bra det område och äldrevården där omkring. Före min tid som social- och hälsovårdsdirektör så har jag jobbat cirka 10 år på Karleby universitetscenter. Och då jobbar jag ganska mycket med utveckling av äldrevården i Finland. Jag jobbar med RAI-systemet och utvecklingen med det. Och så har jag också jobbat med forskning. Anja Norro, som ni blir bekant med idag, har varit en det här forskningspartner. Så också med Matti jobbar jag med forskning. Och speciellt det här senaste som vi håller på med är det här med servicehandledning och segmentering av klienter och så vidare. Min grundutbildning är sjukskötare, och så har jag doktorerat inom rehabiliterande vård. Mångprofessionellt rehabiliterande vård har varit mitt tema, och sen har jag också kopplat in i det ledarskap. Så det här är kort min bakgrund. Jag har en familj och barn och barnbarn, så jag jobbar med barnbarnen hemskt mycket på fritiden. Det är också ett sätt att koppla av till en annan värld än äldreomsorgen och utvecklingen av det. Men det här, det är att hur går vidare? Det här, vi är ganska i begynnelseskedet. Matti och Anja beskrev vad är nuläget och hur ser det ut. Och sen det att hur ska vi fortsätta? Ja, man ska trycka ordentligt på den här. Men det sker ingenting, fast hur man trycker. Yes. Det här är Österbotten, som ni alla känner till. Österbotten är ganska långt och smalt. Och det betyder då också att det här är ganska långt, den här bilden vi hade i den här projektplanen. Där vi sökte pengar för spetsprojektet. Och om man mycket, mycket förenklar Österbotten, så består Österbotten av tre delar. Den här norra delen och Vasaområdet och södra delen. Och sen om man tittar på befolkningen, så ganska stor del av befolkningen är här i Vasaområdet, och Vasastad är en ganska stor stad här i mitten. Och sen en del av befolkningen finns i norr. Och om man ser från det här serviceproducent synvinkel, så har de här norra delens kommuner, Larsmo, Jakobstad, Nykarleby och Bedarsöre, hör till en sån här vårdhelhet, SOTE-organisation. Så de bildar en helhet i den ändan. Och sen här i södra delen, som är den längsta och den smalaste, så om man tittar på hela befolkningsmängden, så är också den minsta befolkningsmängden, och så finns det de här ganska små kommuner och lite större kommuner. Och sen om vi funderar på det här, att vad betyder det här i det här spetsprojektsynvinkel och utveckling av helheten och äldrevården. Så det betyder det att vi har ganska olika sätt att jobba i de här kommunerna. Och vi har ganska olika befolkningsunderlag. Och sen om vi ska gå ännu in och titta på åldersstrukturen, så har vi också olika åldersstrukturer i kommunerna. Så behoven varierar, verksamheten varierar, kulturen kanske lite varierar,
Sättet att jobba varierar och vi har olika typer av serviceproduktion. Vi har kommunal i dagens läge, vi har tredje sektorn, vi har privata aktörer som på sätt eller annat då jobbar ihop eller jobbar skilt och så vidare. Och om vi tänker på det här spetsprojektet, eller spetsprojekten har en målsättning att vi ska ha en integrerad helhet för det här området i slutet av 2018. Så vi får jobba ganska mycket en och var. Inte bara förändringsagenten. För en förändringsagent ensam så får inte förändring till stånd. Utan det här är nog fråga om ganska stora saker. Sen vad ska vi då nå? Om vi tittar här, jag plockar de här tema från de här målsättningarna för det här spetsprojektet. Och så jag satt datum 31.12.2018. Den tiden och den punkten kommer ganska snabbt. Och det som poängteras är det här jämställd service, klientinriktad service och högklassig service. Runt de här teman vi ska jobba. Och så om man tänker sig jämställd service i norr, i mellersta delen och i söder, betyder att alla klienter så har en bedömning av funktionsförmåga. Det finns kriterier för service. Det finns ett system för servicehandledning, bland annat. Här är inte allt, men bland annat. Sen om vi tittar på klientinriktad service, delaktighet. Delaktighet poängteras hemskt mycket. Och det är viktigt. Och så stöd för egenvård. Stöd för de närstående och så vidare. Sen högklassig service. Att man har möjlighet att förbättra funktionsförmåga. Om det finns möjligheter till det. Man har möjlighet att få akutvård och få en kortvård. För att sen kunna klara sig till exempel bättre hemma. Eller det finns hemvård dygnet runt. Så det här är också några tema. Och sen, hur ska vi nå det här? Jag kommer lite senare till det här tema att vi sökte pengar för spetsprojektet. Som Anja presenterade de här olika modellerna som vi hade det här Kapo. Men vi fick inga pengar. Så vår resurs här är ganska långt inkopplad i det här SOTE-arbetet. Jag tror ganska många vet att vi har vem som är SOTE-förändringsledare, Jukka Kentala och Göran Honga. Och så till det arbetet, SOTE-arbetet, så har det grundats SOTE-arbetsgrupper. Varav ni ser där de här arbetsgrupperna. Och det här ikäihmiset seniorer är en arbetsgrupp. Och det här, vi har arbetsgruppens medlemmar här och jag har sagt att jag vill att de här medlemmarna stiger upp och står och presenterar sig så att alla ser att vem jobbar i det. Men ni behöver inte göra det riktigt ännu, jag säger då när ni ska göra det. Så det här, men jag har försökt lite, det syns ganska bra de där strecken. Så det är 11 arbetsgrupper. Och om man tittar från det här, de äldre seniorers perspektiv och från den arbetsgruppens perspektiv. Så det är ganska många arbetsgrupper som på sätt eller annat hör ihop. Och om man börjar titta och fundera på de äldres vårdkedjor så ganska ofta. Så har man eller behöver man vård inom öppenvård, mottagning, rådgivning och så vidare. Eller så har man akut vårdbehov. Eller så behöver man sjukhusvård eller behöver vara på en avdelning. Eller så kan man ha behov av att få psykstöd eller missbrukar. Vård eller liknande. Sen har jag satt också handikappservice. För det är ganska mycket som det här
åtminstone under min arbetsperiod, och nu pratar inte jag om de här senaste åren under en längre tid, så kommer det här att om man har hört i handikappservicen och haft problem, och sen när man blir 65, så vart hör man då? Man har samma problem, men man kanske inte hör mer till handikappservicen. Så på så sätt också det här med åldrandet, att hur hör äldrevården och handikappservicen ihop och samarbetar. Sen utbildning och forskning, det behöver vi. Och sen funktionsförmåga och rehabilitering. Stödservice har jag lämnat utan någon pil här, men den är nog indirekt med. Men så på så sätt så de äldre är implementerade på sätt eller annat i mångt och mycket. Och det är det som gör den här utvecklingsprocessen också ganska avancerad. Men sen så till arbetsgruppen seniorer. Här har vi som i alla andra arbetsgrupper så finns det ett presidium, så kallade ordföranden, där jag är med. Peter Riddare är bort idag, men vi har Holmlund Leif som är här. Och jag skulle be att ni som hör till den här arbetsgruppen, ni ska stiga upp så det här ser alla att vem hör till arbetsgruppen. Ja, det är en vård i Vars. Och så har vi ännu flera. Och sen har vi ännu flera. Och så har vi Mario Orava som inte hade möjlighet att vara med idag. Och den här arbetsgruppen så jobbar ganska intensivt. Vi sammankommer ganska ofta. Men det är att vi ännu är på den här diskussionsstadiet. Vår målsättning syns här i följande bild bara. Den skulle komma fram. Yes. Det här är på finska, men det här har vi i den här arbetsgruppen lite funderat på och på så sätt försökt skissera. Att vi har den här SOTE-arbetsgruppen, de seniorer, och så har vi de här spetsprojekten som nu jag har satt plocka hit 3 stycken. Och det här KAPO som ni ser här som är lite annan färg, så det här KAPO var det spetsprojektet vi sökte pengar för. Och det, när jag pratar om vi, så var det Österbottens kommuner plus folkhälsan. Så vi var de här aktörerna, och sen fanns det sån här mindre små aktörer med också. Men vi fick inte pengar för det här. Och motiveringen var att det här, vi hade inte så klart att vem ska göra och vad. Det var motiveringen från ministeriet. Men som sagt så jobbar vi vidare. Och vi måste fundera en ny plan. För vi har inte så mycket resurser nu då i det här skedet. Men det som vi har tänkt i den här gruppen, de här seniorer, så det här, vi kommer att också jobba. Och vi kommer att kontakta och vara i kontakt med de kommuner och de helheter som har fått projektpengar. För att vi tänker att de enheter ska dela med sig. Och vi måste bygga upp också en plan hur gå vidare i Österbotten.
För som om vi ska nå de här målsättningarna som är ganska avancerade inom 2 år, så måste vi ha en klar plan. Sen målsättningen är också det att vi har den här helheten, men sen också att klienterna, patienterna, de äldre, seniorer har nytta av den här planen och har nytta av de här nya verksamhetsformerna. Och sen står det digitalisatio där. Utan datasystem och utveckling av det så har vi ganska svårt att jobba. Det är hur vi hade tänkt. Den här kommer här. Vi hade tänkt att vi skulle få Österbottens servicehandledning i skick på Heman Palvelu och Jauskuntoon. Och det här är ändå något som vi kommer och måste jobba på med i framtiden. Och här på den här bilden, så det där molnet är en sån här neuvontapiste. Där tanken var att Folkhälsan skulle utveckla en sån här modell där man kan få handledning, stöd för att inte komma in i systemet så det. Och att man skulle klara sig längre hemma. Och sen har vi också tänkt det här att här är nu 3 sån här servicehandledningsteam. Det kan ju vara flera, och de här servicehandledningsteamen ska vara nära det här praktiska. Men om vi pratar om norr, mellan och söder, så från det kommer de här 3 helheterna. Och så man tänker den här helheten när man pratar om en servicehandledningshelhet, så kan man tänka sig att det är som är en sån här, ett nätverk med då en helhet som det här är kopplad ihop. Och på så sätt så ska man i alla fall med att styra, hjälpa, stöda, handleda klienter, så finnas där nära. Och vad är det att man finns där nära? Det kan vara en face-to-face-kontakt, eller så kan det vara ett elektroniskt system. Man kommer in på dator, man kan fråga, man kan bedöma sitt läge och så vidare. Det finns ganska många olika möjligheter. Men nu när vi inte fick det här finansiering, så kommer vi att diskutera det här på nytt och bygga upp en modell hur får det här att fungera i praktiken. Var det fel väg? Så här. Så vad ska vi lova och vad lovade vi i projektet? Vi lovade i projektet åt seniorerna att seniorer får service på gemensamma grunder inom Österbotten. Att det är möjligt att få kontakt i service på olika sätt. Att klienten är delaktig och att klienten har en vård- och serviceplan. Det är inte någon lätt sak. För vi har många vård- och serviceplaner beroende på vilken sektor man jobbar på. Att få en vård- och serviceplan för klienten som använder många olika typer av service, så en ganska det här stor sak. Och sen handledning som stöder egen vård. Och sen servicehandledarna som jobbar i det här nätverket, vad lovas åt dem? Systematik och arbetsredskap för utvärdering av servicebehov. RAI är ett instrument som är möjligt. Mångprofessionellt teamarbete och rehabiliterande arbetssätt. Kartläggning av kompetens och utbildning. Sen landskapet som ordnar service. Vad får det då? Då pratar vi om klientsegment. Då pratar vi om statistik. Följa upp. Är rätta människor på rätta ställe? Har vi resurserna rätt styrda? Och så vidare. Så det här var tanken med det här projektet. Men det här måste vi också lite modifiera och titta igenom. Att hur nå de här målen. Sen åtgärder hur nå målsättning utan projektfinansiering. Vi har den här arbetsgruppen för seniorer som jobbar vidare. Vi fortsätter att fundera och bygga upp en plan för utveckling av servicehandledningsmodellen. Många kommuner använder RAI, och Vasa håller på att ta RAI i bruk. Så tillämpning av RAI
och tillämpning på så sätt att det också blir ett instrument för ledare. Sen utveckling av handledningskonceptet, alltså stöda egenvården. Matti kom fram med det att fast befolkningen är friskare i Österbotten så ser det ut att man ska få lite mer service. Så då är det mycket centralt det här med handledning och man får hjälp i det skede när man kan ännu klara sig själv. Och sen samarbete mellan olika aktörer. I dagens läge kommunal produktion, privat produktion, tredje sektorn och så vidare. Där har vi också att jobba med. Så kort. Förändringsagenten och arbetsgruppen seniorer vill utveckla servicehelheter för seniorer i samarbete med många användare och med också producenter. Det är att vi kommer att bygga upp en plan. Och jag kommer som förändringsagent nog att synas och finnas där ganska nära det här praktiska. För förändring sker inte med att sitta i ett rum någonstans. Men som sagt, jag jobbar deltid de här 2 månaderna på det här årssidan. Så jag börjar synas och höras lite mera på nästa årssida. Så tack för det här. Tack Pia, det var inte ett så litet löfte som ni ger. Och vi andra får väl vara agenter och följa med så att de också uppfyller det vad de har lovat. Är det någon som skulle ha någon fråga åt Pia före kaffe? Ni får nog fråga efteråt om någon har någonting på hjärta. Om inte, ja, Matti Paloneva, Vasa. Ja, tack Pia, det var mycket, mycket bra gjort och allt var prima som du visade åt oss. Bara det här att vi måste snart glömma bort det här 3 områden. Vi är bara Österbotten, allesammans. Jag kommenterar det här som Matti sa, i dagens läge har vi 3 områden, men det är en bra målsättning att om 2 år, om jag står här och ni lyssnar här, så då har vi bara 1 Österbotten. Det där lät riktigt bra. Men det där, om inte några andra frågor, så en halvtimmes kaffepaus och sen tar vi paneldiskussionen.